hejsan, hejsan. Hallå allesammans. Dags för en liten vlogg. Ja. Mm. Idag har vi lite att gå igenom faktiskt. Ja, men det har ju både hänt grejer och det kommer hända grejer. Precis, nu byter vi ju fokus lite. Vi byter ju uppgift egentligen. Mm. Vi är färdiga med, eller ni är färdiga med den första delen av kursen. Japp, de flesta av er i alla fall. Ja, och ni ska alla nu ha fått svar på er reflektion. De som har lämnat in, ja. De som har lämnat in, yep. Precis. Och ska vi ta lite och svaret om... där ligger ju i som ett issue till. Ja, precis. Det ligger ju, det finns som en issue, ja. I ett repo där ni la er både reflektion och förberedelse. Ja, och ni får väl göra som vi. Finns det inte där så kolla i exercise och... Ja, men vi har lagt ni det vet, där vi... Ni vet väl vad ni har lagt det, ja, hoppas vi. Vi hoppas det. Och där har vi också skrivit en issue. Så det är ju bara att gå in och läsa den, ge kommentarer om ni har någon frågor på den. Ja. Som vanligt, eller stäng den om ni... Liksom så. Ja, ja, precis, när det är klart. Men ska vi ta en liten reflektion kring det här med seminariet? Mm. Om man tittar på, alltså när jag läste igenom, vi delade upp det så vi läste de som vi hade för att ha lite att knyta an till. Och, och genomgående så känns det ju som att de flesta tyckte att det här var ett väldigt bra koncept. Ja, det är nästan som man blir lite orolig som du sa, att det var väldigt positivt på många mål. Men det var väl kul tycker jag, att det känns också så många... reflekterar över att nej, men att sitta och prata i grupp, att andras åsikter väckte nya tankar och lite sånt där som är egentligen meningen med seminariet och därför det passar att ha ganska såna här öppna frågor där man liksom kan diskutera och man kan se saker ur olika synvinklar. Ja, nästan alla jag läste igen, kände man verkligen att ni har tagit till er mycket av det vad andra sa och det var det ni pratade mycket om, reflektionen, och det var kul läsning och många tog, i alla fall som jag läste, tog mycket upp det här med AI och hur framtiden ser ut där och att det är problematiskt och svårt. Och... Ja, men det var många som fastnade vid den frågan tror jag, som sa att de tyckte, upplevde den väldigt intressant och sådär. Ja. Och samtidigt så i reflektionerna har vi väl fått lite feedback på vad som kan göras bättre och liksom sådana saker också. Så det tar vi, det är första gången vi kör seminariet så här. Vi hade ett ganska... tråkigt håller jag på att säga, men det är mycket ganska mer fakta späckat lite som ni kanske känner igen i 031. Så vi lyfter det på den här nivån det här året och det verkar ha fungerat. Tycker så det är ju kul. Tycker jag absolut. Men som sagt, nu lägger vi det bakom oss och går in i part 2. Precis, en sak innan där vi går vidare och tittar lite på det är att ni har ju lämnat in en rapport också. Just det, den glömde Och den närmaste veckan nu har vi det väldigt tjockt. Vi kommer... ja, som ni vet hur det är att gå i årskurs 1 och ha första programmeringskursen. Det är ganska många som läser den, så vi kommer nog det kommer väl vara lite svårare att få tag i här under i alla fall andra delen andra av veckan. Delen av veckan kommer då vara... har vi examination fullbokat hela dagarna. Det är inte säkert att det kommer ut någon vlogg, för jag tror att vi har examinationen hela för torsdag fredag. Så att vi kan nästan räkna med att det inte blir någon vlogg nästa vecka. Vi kan se, får vi tid så gör vi det. Men det kan ni vara beredda. Och som sagt, det kan vara lite svårt att få tag i oss kanske att vi inte har tid att svara. Ta lite längre tid att svara. Vi har även i början av veckan ganska mycket att göra. Ja. Så sett. Vi kommer ju ha föreläsning. Men som sagt, och då är vi börja med den här delen eller andra delen. Ja. Men som sagt, vad det gäller rapporten då så kommer vi kanske inte kunna ge feedback under nästa vecka, utan det kommer ta en vecka till. Nu bygger ju inte nästa del på vad vi ger för feedback på den. Nej, precis. Så att så känns det lite skönt för oss att vi inte har riktigt den kniven mot strupen. Nej, men precis. Det är ju ingenting som bygger vidare på vart annat. Så. Och ja, enligt lag har vi ju 2 veckor på oss. Men då vet ni varför det kanske dröjer att ni inte får svara under kommande vecka. Mm. Utan det kommer veckan efter förhoppningsvis. Så, det är ju bra. Men då kan vi väl hoppa över. Vad gäller här nu i framtiden? Precis, vi kommer ju att gå in i nästa del av kursen. Vi ska se, men nej, det funkar inte att göra så. Och vi kommer, titta vad roligt vi har på vår podcast. Ja, nu har vi lyckats få en sån bra bild den här gången med. Jag tror att det här genereras ju av Google. Och så fort man ler. Ja, så back, ta med dem. Men vi har, den är fortfarande sträckad, eller inaktiv som vi säger. Men vi har gått igenom examinationsuppgiften och
Till stora delar kommer det se ut så här. Vi kommer att kanske lägga till någon punkt eller göra lite omformulering om det är otydligheter. Och här ska vi ju säga också, examinationen är ju två delar. Det är ju en praktisk del som är beskrivet i den här texten. Sen har vi ju en muntlig examination också på teorin på kursen. Där kommer vi, just i dagsläget finns det väl ingen direkt lista på var frågorna kommer ingå, men det ska vi försöka specificera ganska så fort. Vilka kapitel i boken eller vilka saker kommer vi titta på där. Ja, precis. Men uppgiften då, där har vi ett företag som ni har blivit anställda. Ni jobbar inte i grupp här, utan ni kommer jobba individuellt. Men tanken med uppgiften är att det är ett företag som har varit kört ett tag. Och de har behov av ett project management system av något slag. Alltså något projekthanteringssystem. Och de har tittat och letat lite efter det här, men inte hittat något som passar dem perfekt. Så då valde de ett open source-projekt som heter Redmine. Och i tanken att de ska anställa några utvecklare som ska utveckla det efter deras behov. Och alltså de ska ta källkoden från Redmine och anpassa det efter sina behov. Precis. Ja. Och då har du blivit anställd av dem lite innan de andra utvecklarna kommer. Och ska sätta ihop egentligen två delar. En utvecklingsmiljö för att kunna vidutveckla den här Redmine så att det passar företaget. Redmine är ju en applikation som kräver vissa saker. Ja. Den ska rulla på en viss applikationsplattform. Mm. Den ska ha databaser och liksom för och det sätta upp då en miljö som man kan utveckla och testa sin kod helt enkelt. Och där kommer ni ju få bekanta er med en miljö som ni kanske inte är jättebekanta med. Som heter Ruby. Yep. Ruby on Rails. Ruby on Rails heter ramverket som är ett ganska populärt ramverk för webbutveckling helt enkelt. Så nu ska ni ju inte lära er att programmera Ruby on Rails. Men, nej. Alltså, det är inte en programmeringsuppgift det här. Nej. Men man stöter ju ofta på när man är ute i verkligheten att man stöter på det. Man har Java-plattformar, man har Ruby-plattformar, man har olika saker. Och i det här fallet så slänger vi upp en, även om ni kanske aldrig har läst en Ruby-kurs så bör ni ändå vara så byxade att man kan ta reda på olika saker och fungera. Och vi har väl även skrivit lite hjälpdokumentation med de liksom viktigaste sakerna att tänka på vad det gäller den här plattformen. Så den första delen handlar om att sätta upp en dockerversion liksom av den här applikationen och de beroendena som den har, databas och så vidare. Som är till att ska användas då för utvecklarna när de sitter och utvecklar. Så en utvecklare egentligen ska ha docker installerat, kunna köra ett kommando och få upp miljön och börja utveckla. Och så sitter man och utvecklar och kan sen titta på förändringarna som händer där i tanken. Så att ni ska ju vi har satt upp lite krav då på vad den här miljön ska klara av egentligen. Och nu kanske det är lite tidigt att prata exakt om detaljer för vi har ju inte gått in så mycket på hur docker funkar än. Precis. Så att vi kommer väl ta de specifika sakerna lite längre fram. Ja, alltså om ni läser igenom uppgiften nu direkt utan liksom, så kanske det kan vara lite sådär, oj det är mycket man inte känner. Men vi kommer ju ha lite övningar, kommer göra lite exempel på föreläsningar och sådär. Så det är, som ger grunden till det. Så precis. Det är ju inte meningen att man ska kasta sig upp. Eller över uppgiften. Vi går igenom det mest nu för att förklara vissa delar så att ni inte blir helt livrädda när ni läser det. Det är steg ett. Sen har ni ett steg två och det är att ha den här applikationen i produktion. Ni kommer inte att behöva sätta upp själva driften av det här. Så den kommer att köras på en plattform som heter Kubernetes. Som är en orchestration-verktyg för containerade applikationer kan man säga. Helt enkelt containrar och sköter mycket av. Den är väldigt populär, den finns i många plattformar. Den bakas till och med in i Docker mer. Docker har nämligen haft i alla fall en annan sätt att lösa det som heter Docker Swarm. Men de har insett att Kubernetes används så mycket så att de bakar in det i sin egen plattform också. Och det kommer vi ha lite föreläsningar och demo och så på hur det funkar. Men som sagt, där kommer ju alltså att installera Kubernetes på OpenStack ganska lite omsätt. Så det kommer finnas färdigt där, för vi ska inte lägga riktigt tid på det tycker vi. Precis, vi har skrivit här lite will be provided for you. Alltså vi kommer ha vissa delar som skjuts in i era
projekt på OpenStack där det har en färdig Kubernetes-miljö och så vidare. Mm. Så att det behöver ni inte vara så oroliga för. Men i alla fall, den här ska göras om då för att kunna köras i drift. Och då behöver man lägga till lite saker. Vi ska ha en reverse proxy som ligger längst fram närmast användarna som routar trafiken in till den här Ruby-lösningen då. Mm. Där vi ska köra SSL. Vi ska även kanske, nu vet jag inte om det är som ett krav med Redisan. Nej, det hade inte. Vi flyttade den. Inget krav med Redisan. Vi återkommer till det. Nej, inte alla som gillar Redisan. Men man ska sätta vissa grejer för att den här ska vara i läge att köras i produktion. Mm. Och det har vi också lite pratat lite om på föreläsningen. Vad skiljer en utvecklingsmiljö och en produktionsmiljö och så vidare. Så att det är egentligen det. Sen har vi lagt till ett gäng extra punkter om man tycker att det var hur lätt som helst. Eller vill lära sig ännu mer eller få ett högre betyg. Eller sikta på lite högre betyg. Så har vi lite extra funktionalitet ni kan lägga på. Och där kan man ju säga att det är lite punkter som vi bara har lagt till. Mm. Och det menas inte att man ska göra alla. Nej. Det kan man absolut göra om man vill. Men man kanske kan välja något och fördjupa sig som visar på att man kan ta det ett steg längre. Och är det så att man kommer på, oh, det här jag vill ta, det har funkat bra för det här. Prata med oss och se om det kan vara en extra ja, grej. Absolut. Vi är öppna för sådana förslag också. Men de är ju som sagt inte obligatoriska då för godkänt. Och då pratar vi om de här sista. Det står ju rätt så tydligt vilka som är. De kan påverka betyget. Då. Men vad är det för betyg? När vi... GVG. G och VG. Ja, i den här kursen. Så. Och det där vägs ju också samman med den teoretiska muntan som man gör då. Ja. Och vi har ju det vanliga då att vi har en teoretisk muntlig press. Mm. Eller... examination i slutet där den 1 november tror jag vi har. Det ska vara inbokat i schemat och det är som vanligt bokat tid och en halvtimme. Och, inga konstigheter. Och vi ska, som sagt, vi gör en lista på vad frågor kan komma ifrån. Ja, precis. För att kunna göra det här så behöver ni ju någonstans att lägga upp miljön, alltså Kubernetes miljö och så vidare. Och det kommer vi använda vårt OpenStack-lösning. Där kommer ni få konton på måndag, kommer jag sitta med det och generera upp dem. Och det kan vi väl ta här också. Det har ju varit lite en del som har varit oroliga för att vi inte kan köra docker på våra Windows-maskiner och så. Jag kommer lägga en liten guide för hur ni skapar en Ubuntu-maskin och får på docker så ni kan sitta i molnet och göra den här utvecklingsmiljön. Ja. Och då har man ju möjlighet med de texteditorerna som finns i Ubuntu och det är ju egentligen inga mängder alltså kod med måsvingar och grejer. Nej, precis. Om man tycker det är jobbigt att sitta i terminalen. Så. Men jag skulle väl, få ni det att funka på er lokala dator så är det ju klart bättre för det tycker jag. Men alltså jag kan väl tycka att nu har det ju gått ett tag. Man kanske ska avinstallera nyaste versionen. Sen så är det ju lite... Det finns ju vissa problem med om man sitter på Windows Home går ju inte. Och liksom nej, det är vissa versioner som inte riktigt funkar så bra. Det är ju framförallt i Windows-miljö. Men vi kommer inte lägga massa tid på liksom support på Windows-system. Liksom, utan då får man ta den Ubuntu-imagen i molnet och köra på. Precis. Man måste komma fokuset igång. Fokuset ska inte ligga på det i kursen, tänkte vi. Så att då har vi den möjligheten att köra det här. Men vi har ju, vad ska ni göra nu då? Ni kan ju inte riktigt börja med den här Vi kommer ju ha föreläsning på, vad är det, tisdag va? Tisdag. Mm. Och då har man ju massor med dagar, man har ju hela helgen. Men om man vill börja så titta lite. Vi kommer ju som sagt fokusera den föreläsningen på docker. Mm. Det finns en rätt så bra startguide som vi har länkat till här under Study Materials. Det finns jättemycket material. Det här är ju den officiella dokumentationen så den är ju ganska vettig. Alltså söker ni på föreläsningar om docker eller... En liten brasklapp. Alltså, titta inte på föreläsningar som är mer än 2 år gamla. Nej. Det händer så mycket så att risken är att ni lär er ett sätt som är utdaterat. Så att håll dem inom året. Liksom. Kan väl hålla sådana här. Men just how-to-grejer kan... Men här, vi har ju gett lite exempel här i dokumentationen och det finns lite annat. Sen kommer ju vi som sagt gå igenom det här
i föreläsningen ja, också precis. Och ha lite demon och grejer. Jag kan bara, om ni verkligen och är jättesugna att komma igång, kör inte längre än till och med steg 3. För att Swarm och Stacks kommer vi inte titta så mycket på i kursen. De första två är väl att fokusera på i början kan jag tycka. Precis, precis. Vi har även bokat in en gästföreläsare. Som kommer... Ska vi se, det ska finnas med i ett schema. Här har vi den tror jag, just det. Den 17:e så kommer Niklas ifrån ett företag som är baserat här i Kalmar. Meridio. Och prata om hur han eller hur de jobbar med, ja, han har namngett föreläsning till och med till Server Configuration and Administration using EpiServer in Azure. Och den kommer gå både för er som går den här kursen men även för de som går Configuration Management-kursen. Alltså de som går i tredje året. Precis. Så att han kommer plocka, det kommer vara intressant för er båda två. Mm. Egentligen. Men här får ni se hur kanske Azure fungerar och EpiServer har ni säkert kanske inte heller stött på innan vad det är. Alltså de föreläsningarna är också lite att få, alltså företag som kommer och pratar och får lite verklighetsanknytning så att säga till delarna. Sen som sagt så kan man ju vara beredd på då att det kanske är svårt att hänga med i alla delar då om man så, men det är ju ingenting som kommer på tentan, eller vad man ska säga. Nej, det kommer du ju inte göra. Men ta chansen att ställa lite frågor och så hur det funkar ute i näringslivet och kring det här. Och gör ingenting om ni ställer frågor som rör kanske det seminariet vi pratade om det är frågor om hur de jobbar med privacy och tänker på kunder och sådana grejer. Det tror jag säkert att han gärna svarar på. För det kan ju vara rätt så svåra frågor om man tittar på utvecklarens roll, hur man ska förhålla sig. Så att ni kan sno lite frågor på seminariet om ni ja, precis, på precis. Då ska vi se, hade vi något mer egentligen att ta upp? Det har inte kommit upp någonting i Slack tror jag inte. Nej. Och jag kan nog tänka mig att ni kommer bli skönt med L nu. Ni har haft det ganska så intensivt första. Jag tror det är ganska intensivt i den parallella kursen också. Ja. Så att jag tycker väl, ja, bra jobbat hittills. Så det är bara att köra på. Vi syns på tisdag på föreläsningen där. Ja, då tar vi trevlig helg på det. Det gör vi. Hej! Hej.